Men då bestämde jag mig för att göra tvärtom egentligen. Så då utbildade jag mig faktiskt till personlig tränare. Gick alla personlig tränarutbildningar, kostrådgivningsutbildningar. Ja. Började jobba som PT, bygga upp kroppen igen. Och göra lite tvärtom, tänka på kosten. Sen var jag nere på Strandhotell, Öland. Och jobbade en sommar som PT. Och då såg jag kungens livvakter. Och började snacka med en av dem och en annan livvakt som var där på semester. Och så fan, det här livvakteriet, det skulle kunna vara någonting. För jag trodde ju alltid att jag skulle leva på min sport eller bli proffs i något av mina sporter. Och senast då var det boxningen. Så tänkte jag, men det gick ju inte, för som reumatiker så kunde jag knappt springa då. Eller kroppen var helt paj. Så tänkte jag, livvakt kanske skulle kunna vara något. Och då rekommenderade han in mig på en utbildning, sålde allt jag hade.